Ytterligare natt skakades Rosengård av kravaller. Det är kanske 100 gånger mer än vad som brukar finnas här i vanlig dag. Ja, vad ska man göra? Att fråga politikerna. Det är politikerna. Det är deras politik. Den har kört fast i sand. Det är en tråkig dag för Sverige. Vad menar du? Ja, precis det jag säger. Det är en tråkig dag för Sverige att vi hamnar i det här läget. Vi vill gärna tillhandahålla service för våra kunder. Tyvärr kan vi inte göra det idag. Våra planer är att vi har en kontakt med polisen och vi är en ständig kontakt helt enkelt. Där vi säkerställer vad är läget. Jag vill inte riskera min personal givetvis och deras säkerhet. Så att vi har en ständig kontakt för att bedöma när vi kan öppna igen. Och det gör vi så fort som möjligt. Yeah, yeah, I'm afraid. Exactly, I'm afraid. I told you the truth. I'm afraid from this problem. I'm coming from Iraq. I'm running away from the problem. Jag skulle komma hem igår och jag kunde inte komma förbi liksom här. Nej, det känns jättejobbigt. Nej, jag tycker att polisen ska lösa det liksom. Alltså det är fel det som händer, men de borde kunna lösa det. Liksom, det är för mycket det som händer.